Ja, då så. Men då kör vi. God dag. Mörkgrå här från Vem är Theo? Och vi är här i Pontus fantastiska jävla man cave. Vardagsrum. Där magin händer har jag hört. Och vi ska läsa upp lite bars. Verbala sår som blöder, vi är redo för att möta. Ragnarök när han glöder, då är det över. Men innan dess kärna klöver och bedövar all smärta. Känn budskapet som ett fett svärd genom hjärtat. Alltså, det är ju onekligen väldigt kraftiga rader. Och det här handlar ju om att möta någonting. Och jag tror att personen som har skrivit det här kämpar. Jag gillar den kampen. Det är typ därför man skriver liksom. Men jag har fan ingen aning om vem du är. Ni är någonstans i början på 2000-talet i alla fall. Det är det jag tänker. Nej, det här är bra grejer. Thomas Forsö. Snyggt som fan. Nej, klockan är en rad. Ja, hur sa det betyg? Nej, definitivt 4. Alltså, så snyggt. Oh. Ska vi börja snorta kox, kox, kox och göra musik som låter ox, ox, ox. Men herregud, vad har vi gjort för att få spela på radion? Spelas på radion. Och alltså det här är ju så man får folk igång liksom. Och Zacka har ju alltid varit jävligt duktig på att få folk att liksom catcha on. Han talar folkets språk. Och det här är snygga jävla rader. Som att få folk att dansa liksom. 4 av 5. Klockan är. Minus 30. Gatt ju värma oss. Drivit kärlen ur märgen. Ingen mer permafrost. Fruktansvärt över med er. Nej. Fruktansvärt över med all er byråkrati. Bastun vulkaniserar oss med pyroklastik. Jag tror ju att det här är Irk. Jag är rätt säker på det. Och de raderna måste ju liksom levereras utav Irk. För att det ska liksom bli rätt tyngd i det. Pyroklastik? Vad fan betyder det? Jag tror det är så här som kommer upp från en vulkan. Ja, du ser. Man lär sig någonting varje dag. Fantastiskt snyggt att han rimmar det på byråkrati. Det är Irk, eller hur? Yes. Cool. 4 av 5. Jag mår bättre när jag skriver. Mitt rum tappar förhållande till tiden. Skriver mitt ledmotiv, fångad i melodier. Ingen ånger, rätt valid, men en tid som behövs. Sånt i livet. Ja. Alltså jag kan inte ge mig själv 5 av 5, vad fan. Men det är det här som är problemet. Det är inte det här som är problemet. Det är det här som är grejen. Jag tycker ju om det jag själv skriver för att det har varit en del av en process till någonting mer. Men den här kapsulerar typ också vad det är jag gör. Men det påminner mig också om att jag skriver fantastiskt mycket låtar om varför jag skriver låtar. Så 3 av 5. Åh. Invandrarnamnen räknas alltid upp sist. Så vi ville visa vi var störst, aldrig sena. I små städer där det kryllar av rasism måste du komma först för att ses som en trea. Kategoriserad argblatte om du snear. De springer på gräs, vi trampar i lera. Alltså, jag kan ju resten av den här versen. Den är skitsnygg. Den är lätt 5 av 5. Den är berörande. Den är verklig. Och den är syrvass, både på gott och ont. Att vi hade med en som gäst är bara fantastiskt. Att liksom få göra en låt tillsammans med Tabs. För det, alltså, det är en skitsnygg vers helt enkelt. Och han bakade dessutom in den här som en del i sin freestyle. Gatuslang freestyle. Och resten av innehållet i den följer ju i samma anda. Och för mig var det en av favoriterna den säsongen. Så 5 av 5. Folkmassa, stället andas, taggad som en galning. Vem ska hem? Ingen ska hem. Vilka då? Vem vill det? Okej, låt dem skita i de stela fuckers, ut med dem. Eller
det som gäller, banka dansgolvet som Donkey Kong. Ah, shit att jag läser upp den här som en jävla sopa. Jag skulle ha läst igenom den bättre innan jag läste upp den. Shit vilken rörig rad. Men det är också jävligt, jävligt kul. Vem är det här? Jag tror att det är det konstigaste i Sverige. Det är ju väldigt subjektivt också. Nej, jag har ingen jävla aning med den som jag ska gissa på. Vem skriver galnast i Sverige enligt dig? Ison. Det är snyggt att avsluta den på Donkey Kong. Det låser ju fast hela raden. 3 av 5. Är det Ison? Ser man ett tomma glas. Snyggt. Det är Veronica Maggio. Det var ganska höga betyg. Det var ingen som fick fogsvanssågen här. Nej, alltså varför då? Det är liksom bra urval av saker. Tack så mycket. Cool. Fan, just det. Ni har tittat på Gatuslang Bars med det här underbara manskapet ombord. Och vill ni höra mig och min parhäst svamla om mer saker så gör vi musik. Följ oss igenom Vem är Theo på Instagram, för typ därifrån allting händer. Det finns på Spotify, YouTube och allt det där. Men in och följ oss på Instagram. Cool.